detta har hänt i medienärarna. Du kallade på mig? Det är så att vi nämligen har känt varandra länge sedan vi öppnade aktiebolaget, och därför har jag bestämt mig att låta dig sluta detta företag. Måste du lämna oss? Tyvärr måste jag det. Jag kommer sakna den här platsen. Vad ska du göra härnäst? Det är det jag inte vet. Men är det inte Axel Faxen? Vad är du ute efter? Jo du, om du börjar hos oss så kommer du aldrig att bli pushad från oss. Jag har fått ett jobb. Vad ska du jobba med? Jag börjar jobba med Fredrikssons grafiska bolag. Och du som var min arbetskollega. Och en vän. Så, ett nytt evenemang är på väg hit till stan, och vi är en del av produktionen att arbeta med att göra skyltar som leder till stället. Vad sägs om det? Knut, jag vet hur det känns när Axel slutade hos oss och började på Fredrikssons grafiska bolag. Men det finns inget att göra. Så det är bara att fortsätta som det är. Fortsätta? Hör du, det var du som gjorde så att Axel slutade. Om han inte hade slutat så skulle han inte börja hos den jävla konkurrenten. Vi var två från början och nu är det bara jag som arbetar här. Kan du förklara det här? Ha? Kan du det? Ska du göra uppdraget eller inte? Ja, det kan jag göra. Nej. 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 Fan också. Hur går det med dig? Den här datorn var svår att använda. Det är för mycket färger på skärmen. Det tog tid innan jag lärde mig hur man klickar på plattmusen. Och så kan jag inte komma till internet för det finns inget E. Du, låt mig visa. Om du ska gå in på internet så klickar du på den blåa kompassen. Oj, det gick snabbt. Så det betyder att jag inte behöver ringa in internet för att komma in. Jag kan inte fatta hur jag kan se utan att detta är inkopplat i telefonjacken. Okej, nog med det. Jag vill att du följer mig till kontoret. Jag har ett uppdrag till dig. Uppdrag? Okej. Vi ska göra en grafisk design på en förpackning från Happy Baby. Happy Baby? Det är ju en produkt som säljer babyblöjor. Yes! Och vi ska hjälpa dem med att fota en bebis som vi kan lägga på förpackningen. Ja men, det låter ju bra. Men, var kan vi hitta en bebis? Ta det lugnt. Jag har fixat en. Hälsa på vår modell! Är det här ni ska fotografera min unge till produkten? Du, det här är svårare än jag trodde. Tänk att det här är ditt första uppdrag i det här företaget. Så varsågod och börja fota. Men jag kan inte för att han gråter. Vi vill inte ha en gråtande barn på en blöjförpackning. Vet du? Jag kan hjälpa dig. Han skriker inte längre. Du, jag är ju riktigt bra på barn. Nu har du tid att fotografera. Kom tillbaka när du är klar. Okej. Så. Le mot kamera. Nu har vi 50 bilder. Bara 50 kvar. Åh, vad är det? Varför är du så ledsen? Är du hungrig? Du ska få en liten välling. Gapa stort. Vad? Är det något fel med den? Det är inte farligt det här. Titta. Usch! Ah! Vad är det här för något? Det här är inte välling. Det smakar ju som... whisky. Fredriksson Junior. Vad fan skulle det här betyda? Axel Haxel. Har du bilderna du har fotat? Ursäkta mig, jag håller på att spela Godislandet på min mobil. Kan du fråga mig varför vi ger alkohol till en mindreåring? Jag som trodde du kunde om barn. Du vet, jag kan om barn. Men jag har inte sagt att jag gillar dem. Shit, jag förlorade. Vet du? Du kan ta din whiskyflaska och din bilder. Jag slutar! Hej, Axel Laxen. Har du glömt bort ett avtal vi hade? Avtalet kan dra åt helvete. Nåväl, jag får väl köpa ett nytt liv på detta. Ja. Hej. Hej Knut. Kan jag komma in? Visst. Hej, den här tavlan var fin. Vem har gjort det? Kom till saken. Jaha, underligt namn. Är det latin? Jag menar, varför är du här? Åh, just det. Jag kom hit bara för att be dig om ursäkt. Jag vet att jag gjorde ett stort misstag när jag började på ett konkurrentföretag. Men det visade sig att den platsen inte var något för mig. Där jag hör hemma är rulle och inget annat. Jag vet att du vart arg, men jag vill be om ursäkt för det jag gjorde. Kan du förlåta mig? Förlåtelsen godtagen. Tack Knut. Men vad säger du om vi kan ta en selfie med varandra? Jag köpte engångskamera på väg hit. Det kan vi. Det löste sig till slut. Jag och Knut blev sams igen när vi löste problemet med mitt jobbsökande. Då passade vi på att ta de här bilderna som ni ser här. För jag har inte så mycket att berätta och vi behöver en montage för att visa att vi löste det. Men en sak kan jag säga, att i Fredrikssons grafiska bolag så råkade aktien gå ner på grund av att Fredriksson Junior slösade all pengar på mobilspel. Så han fick stänga företaget i 3 månader för att spara pengar på bolaget. Och efter 1 månad när jag slutade på Fredrikssons grafiska bolag fick jag ett erbjudande från Rulleproduktion att komma tillbaka och jobba igen. Och jag var jätteglad eftersom jag hörde ju hemma här i bolaget. Då passade jag på att fråga om jag får högre lön om jag börjar jobba igen. Då sa han nej. Jag får ingen högre lön när jag jobbar igen. Men det gör inget. Jag är ju tillbaka. Så hur känns det? Tjock, fyrkant och 256 färgupplösning. Japp, det känns som hemma. Vi har uppgraderat lite extra till dig. Kolla in på start, program, tillbehör och spel. Wow! 3D-flipperspel i rymden! Tack så mycket! Det var ju snällt av er. Ja, allting gick som det var planerat. Va? Vänta nu. Vad menar du med planerat? Ja, jag glömde bort att säga. Jag fick dig sluta arbeta här för att få dig att jobba på grafiska bolaget så jag kan ge hämnd på Fredriksson Junior. Genom att få dig att klaga på honom så att han börjar spela bort pengar på mobilspel. Så du menar att Axels avsked var bara en... Ah, där fick jag er! Allt var bara ett skämt hela tiden. Men varför sa du inte det från början? Om jag hade sagt till er så skulle det inte se äkta ut om vi skulle sätta dit Fredrikssons grafiska bolag. Men nu när allting är som det ska, vad säger ni om after work på en sportbar? Ja! Va? Och jag som trodde att publikmaskinen var avstängd. Jag måste kolla upp det. Ni kan gå tillbaka till era arbete. Och ja, förresten. Det är kul att du är tillbaka. Ja, du hörde vad han sa. Tillbaka till vårt arbete. Välkommen tillbaka, Axel.